Söderöra skeppanorste, det är en attraktion både gammal och ung. Känner Söderöras kung, han varje sommar bjuder in till årets stora bal. Och hans stora fina stuga, den blir danslokal. Och nu så har man kommit ifrån syd och ifrån nord. Uno Östermans kapell spelar upp till dans ikväll. Det är livat när man svänger kring i dansen, må ni tro. Ja, man skulle kunna kalla den säsongens klo. Det är dans upp på Söderöra hela natten lång. Skeppanorste till polkett bjuder upp en söt brunett. Där är Martin i affären och där är Petrus och Kristin. Kors i all sin dag, vad hon har gjort sig fastigt fin. Ute i gläntan går förälskade par, stilla i trädens kronor vindarna drar. Känn hur det doftar ifrån klöver på äng. Hör det spritter i spelemans där fräng. Tjo! Söderöra hela natten lång. Skeppa Norstedt i bokett bjuder upp en söt brunett. Där är Martin i affären och där är Petrus och Kristin. Kors i all sin dag, vad hon har gjort sig fasligt fin. Ute i gläntan går förälskade par, stilla i trädens kronor vindarna drar. Känn hur det doftar ifrån klöver på äng. Hör det spritter i spelemans refräng. Ja, det är dans upp på Söderöra hela natten lång. Där vill ingen sätta stopp, gång på gång man bjuder upp. Och om inte Uno Österman gick hem i gryningen, slår jag vad om att man håller på och dansar än.